Hallå och välkomna till den här videon om programmeringsspråket Objective-C. I den här filmen så ska jag lära ut selektion, som betyder val. Och i en selektion så blir det att programmet väljer mellan olika val. Ja. Det första jag ska visa är och först har vi condition, alltså vad som gör så att det här som är här, statement, att det händer. Så först gör vi ett statement, nslog, snabla, sån där, och den ska vi ut hej. Så om det som är här stämmer, liksom, så gör den här. Annars bara den hoppar över och så går den till nästa rad, vilket är ingenting till slutet, och då avslutar programmet. Så om tal 1 är mindre än tal 2, så ska den skriva ut här. Och då ska jag säga, som vanligt så tar det lång tid först när jag startar programmet. Kom igen. Nu kör vi. Och eftersom att det här stämmer överens så skriver jag ut hej. Nästa jag ska visa är if else. Och if else ser ut så här. Så då har vi först en condition här. Om den är sann så händer det här. Annars går den till else. Alltså om det inte är sant, så händer det här. Och då ska vi göra något. När det är falskt, oj, så händer det här. Jag skriver ut falskt. Nej, det blev inte falskt. Det blev laskt. NS-log. Det här är för det som ska vara sant. Nu skriver vi sant. Och så skriver vi tal 1. Om det är större än tal 2. Om tal 1 är större än tal 2. Om det är sant, så händer det här. Och annars, så händer det här. Och nu kör vi. Och vad händer då, tror ni? Jo, den skriver ut att det var falskt. Eftersom att tal 1 inte är större än tal 2. Men om vi nu ändrar på hållet här, så att den faktiskt blir sann, då skriver den ut sant. Och nästa som jag ska lära ut, det är switch case-sats. Och jag tror att, ja, den är inte lika vanlig i programmeringsspråk som if-satser. Och då gör man så här, man skriver switch. Och eftersom att det är kodkomplettering i Objective-C, så kan man bara trycka enter, så skriver den ut allt automatiskt. Så här har vi alltså det här, ska liksom variabeln som man använder skrivas ut. Så om man använder tal 1 som den, och sen så har vi case 1, det är alltså om tal 1, nej, en case, det är liksom case, och sen så en siffra ska det stå där, konstant. Och om tal 1 är den, så kommer den göra det som står i statement. Och då gör vi den här till 1. Och så gör vi nslog. Och så skriver vi ut en 1. Och här nere då så har vi, och just det, jag ska förklara breaken. När det kommer en break, så hoppar den över resterande och går ur switchcase-satsen, vilket är här, och då avslutas programmet som att det är sista delen i programmet. Och så ska vi lägga till en till case. Case 2. Och så ska vi skriva en break. Alltså om tal 1 är 2, så kommer den göra det som står här. Och då skriver den ut
lämpligt om den skriver ut en tvåa, tycker jag. Och om du följt det följt det liksom om det inte står överens med någonting annat, så skriver du så här och där står det, det är fullt. Ja, det är inte det fullt. Jag orkar inte koncentrera mig på att skriva det fullt. Så om nu kör den här. Eftersom att tal 1 är 1, så gör den här. Alltså skriver du till 19. Men om vi nu ändrar den till 2, så kör den. Då hoppar den över den här. Går till case 2. Den hoppar över den här. Går till case 2. Kör case 2. Sen så läser den. Oj, här var en break. Då hoppar den över resten och går ur switch case-satsen. Och avslutar programmet. Men om vi nu ändrar till 3:an. Oj, vad har jag gjort nu? Som inte har någon case. Det betyder att han måste köra det fullt. Och då skriver han ut defalleged. Och så ett break. Och så går han ut ur switch case. Alltså. Okej, så det här var min video på selektion. Ja, vi ses nästa gång.